Runt om i Sveriges kommuner och landsting så upphandlas dagligen massor av varor. Och det här, det är Robin som jobbar med just det. Mycket av det som upphandlas produceras i länder där det förekommer dåliga arbetsförhållanden. Därför behöver Robin ställa krav. Bland annat på att leverantörernas arbetsplatser är säkra och att produkterna produceras på ett socialt och etiskt hållbart sätt. Och kraven gäller under hela avtalstiden. Men hur ska Robin veta att kraven blir uppfyllda? Det är här som hållbarhetskollen kommer in i bilden. Vi är nämligen specialister på att samordna uppföljningar. Våra kunder hjälper till genom att uppge sina leverantörer inom olika riskområden. Och hållbarhetskollen beslutar sedan om vad som ska följas upp. Våra revisorer granskar leverantörerna och gör revisioner på både huvudkontoret i Sverige och på tillverkningsanläggningar runt om i världen. Hittar vi brister så begär vi att leverantörerna ska åtgärda dem. Och på så sätt så bidrar vi till schyssta tillverkningsförhållanden. Resultaten, de publiceras på Hållbarhetskollens portal. Där både Robin och andra som jobbar med upphandling kan ta del av det som kommit fram. Hållbarhetskollen ser till att uppföljningen blir av, samtidigt som Robin får koll på sina leverantörer. Och dessutom är tjänsten nu kostnadsfri för våra kunder. Så kontakta oss om du vill veta mer, för det är tillsammans som vi gör skillnad.